Och i Gripen då, först så hade man ju flygskolan och sen så hade vi simulator, vi hade tvåsits, så det var många fler trappsteg. Och man kände sig aldrig forcerad utan man kände sig hela tiden mogen till nästa steg. Men då kommer det blir en högljutt och speciellt tänkt på era barn. Många har med sig hörselkåpor, det gillar jag att se. Jag har en närbild här på Stellan Andersson, piloten i Viggen. Ja, på fullgas så styr flygningen 144 kubikmeter luft per sekund. Det skulle jag verkligen spela med så bjuder det gärna. Men du som har flugit i Viggen och just den här individen, pratar du igenom här nu vad Stellan gör? Ja, nu först har man ner och tunga och plötsligt. Gäller det då att avvakta till man har rätt fort för att spaken lyfta nosen. Och då man upp i luften så tar vi lappstället. Det sitter som en handboll som en gammal båt till den sidan. Nej, det är samma sak det. Det känner man inte. Och definitivt inte att det låter någonting. Det är nog ganska tur. Det är ganska tur. Viggen flög för första gången 67. Och provflögs för att under 70- och 90-talet utgöra ryggraden i flygvapnet. Det var Viggen som var starten på det vi idag har i form av enhetsflygplan. Stor utveckling. Jag kommer ihåg en gång vi var två konsoler som försökte en supergrilans förbanden. Och slogs man med draken och hamnade i motroterande varv under var låg målbas som man inte kunde jobba i vertikalplanet, så var det ju lugn och ro och man inte göra någonting. Om inte förr så kom man strax efter hud mot hud så började det klang. Det var bakombanan som varnade, han kunde också varna framåt. Och så fick jag reda på efteråt att han sköt med sin massa Oerlikon-kanon i varje möte. Det var inte alls kul längre. Och sen så hade ju Jaktviggen Skyflash-robot. Hade ett fläktsteg till i fläkten som gjorde att den var mycket bättre på högre höjd. Så det var ett fast flyg. Och jag vet att den är väldigt populär utomlands när Swedish Air Force Historic Flight söker internationella flygdagar. Då är det Viggen som publiken vill se. Vad tror du, varför, om man jämför med draken och Viggen, vad är det som gör Viggen så... Ja, jag vet inte riktigt. Det är proportionerna. Det är samma sak på Gripen. Den har proportioner mellan huvudvingen och husvingen. Och det är det på Gripen också. Inget ont om våra gäster. Ganska stor dämparvinge och sen ganska små. Det fanns ingen
alla flygplan så bildas det ju virvlar. Och virveln från nosvingen, den går över huvudvingen. Och undertrycket över huvudvingen underhåller virveln. Så just stoppar den här tratten som är där virveln har i slutet. Och ju närmare tratten hamnar vingspetsen, ju närmare är man den formen det ska fungera. Hela nosvingen roder. Ja, för det ser man ju Där på blir närbilden. luftbromsarna landar och så vidare. Men här med landstället, då går nosvingen kraftigt ner för att öka vingens värmning och ge bättre funktion i låg fart. Och huvudvingens roder dropas. Nästa axel, det är ju en kampvinter då. Det är inte när man släpper bromsarna utan det är, man tänker sig att man är på låg höjd över väderns is någonting. Och så drar man ner hastigheten till 4.